Godmorgon bloggen. Nu har vi vaknat. Hemma hos Dennis. Sitter och kollar på Disney Channel. Fucking awesome. Är slut. Syns sen. Ja då. Har någon säg hej. Säg hej. Hej allihopa. Hur mår ni? Kronvalls vloggar igen. Jag har precis vaknat. Hej Dennis. De är trötta. Nu har jag varit svarsan och lämnat bilen. Nu sitter jag i mammas lilla Opel igen. Mysig. Jag tycker om att köra den här nu. Den drar väldigt lite därför jag åker runt igen. Så nu har jag kört fin Volvo i 2 dagar, vilket är nice. Så nu är jag helt slut efter en lång dag. Lång dag. Jag har inte gjort så mycket. Jag funderar på att gå hem nu och gå ut och gå mer. Eftersom jag tänkte först städa liksom. Och hålla på med det först, men det får bli imorgon helt enkelt, eller på måndag. Beroende på att jag inte jobbar på maten och sådär skit. Så det är väl det som kommer vara av och gå ut och gå en kväll. Ja, det jag säkert drar i djurboxen så att jag ätit väldigt för lite, men nu vaknar väldigt sent och käkar ingen frukost, vilket åter mig. Sen funderar jag på havregrynsgröt när jag kommer hem efter att jag varit lite gott. Men vi gör det och så syns vi snart. Där då, jag gick dock inte ut och gick för jag har ont i benet. Och det är jävligt varmt ute så jag båda de grejerna. Alltså, hade det inte varit varmt så hade det gått ut. Hade jag inte haft ont i benet hade det gått ut. Så det är så här, båda de gjorde att det blev så. Imorgon kommer det bli första gången jag kommer röra på mig och jag kommer röra på mycket då. Den här vloggen blev inte så lång eftersom jag la mig, gick upp ganska sent. Men imorgon kommer min vloggen bli längre. Så om vi vill se mer så kom in då så får ni se mer ut av mig helt enkelt. Ni kommer få se när jag städar imorgon i alla fall också. För att ett hälsosammare liv är också att man har det smärstädat hemma och mer fräscht hemma och man mår bättre på det sättet. Och nu kommer en bil. Men jag hoppas att ni har haft en trevlig dag och önskar er en riktigt trevlig godnattsömn. Ha det bra allihopa.